debut superettan för Frej. Dina tankar så här efter 0-2 förlusten? Ja, jag tycker att vi gör en ganska bra match. Stora delar. Sen tappar vi bollen lite fel lägen och då blev vi straffade 2 gånger om. Och hade väl kunnat bli straffat fler gånger, men då redde vi upp det med bra försvarsspel. Men såklart otroligt bittert att förlora när vi har bra mycket mer målchanser än vad de har. Det går tunga suckar från dig nu och jag vet ju att det är svårt att kanske analysera matchen så här kort efteråt. Men hur var det debuten? Hur tycker du den kändes för dig? Jag tyckte det kändes lugnt och stabilt. Jag fick jobba mycket med mitt spel med fötterna, vilket jag tyckte kändes jättebra. Det kändes lugnt, tryggt. Det kändes som att jag styr backlinjen, mittfält bra och gör så gott jag kan. Vad tror du är det primära för att ni ligger där ni ligger och bara tagit en poäng på de här 6 omgångarna som har spelats? Jag skulle väl säga att det kanske har sett ut lite som det gör idag. Vi gör bra prestationer, stora delar i de flesta matcherna. Sen har vi sämre prestationer i andra matcher. Och vi behöver få ihop det i 90 minuter och ligga kompakt och tajt och sen så kriga för varandra. Och det är enda sättet vi kan vända det på. Det är stenhårt jobb varje dag här och sen hoppas på att det vänder. Så att vi är tillräckligt bra för att vända det själva. Som underkeeper bakom Marko Atanaković, hur förbereder man sig rent mentalt för att göra en sån här debut som du gjorde idag? Rent mentalt, det gäller väl bara att jobba stenhårt varje dag när man är här och sen så njuta av situationen när man får chansen och se till att ta vara på det och göra så bra som möjligt. Göra en bra prestation och se till så att man behåller platsen mellan stolparna. Hur ska ni göra för att vända på steken som Robban sa att ni ska göra? Det är klart vi ska göra det. Vi är absolut tillräckligt bra trupp för att göra det. Det gäller bara att lägga ner stenhårt arbete varje vecka, varje dag när vi är här. Och till slut så kommer det bli stolpe in och då det kommer kännas otroligt skönt och då får vi rida på det. Får vi se dig mellan stolparna nästa match också? Det hoppas jag. Jag vill alltid spela. Då önskar jag lycka till. Tack.